Ja, jag står här i Anten. AGI, Anten Gräfsnäs järnväg. En del av gamla Västgötabanorna. Det är 891 mm spårvidd. Smalspår, tre spänska fot. Jag tänkte jag skulle ta en tur med rälsbussen som står där borta. Den avgår 16.00 och jag är väl tillbaka här 16.50. Ungefär. Men först så ska jag fika lite grann i kaféet och så. Jag har ett par timmar på mig och titta lite här först. Rälsbussen framkörd och klar. Men först så ska vi kika på ångtåget när det avgår och ta en titt i museet. Vi tar en liten titt i biljettexpeditionen också. 20 minuter innan avfärd kommer man köpa biljett. Vi är i museihallen här i Anten. Här är en ko. Jag vet inte, den var inte uppstoppad, men konstgjord kanske. Ett smalspårslok, diesellok. Som rullat till Hällefors bruk och är omspårat från 802 mm till 891 mm. Ett litet genbacklok. Det är nästan lika vid landabanan fast det är 600 mm spårvidd och det här är 891. Hilding Karlsson rälsbuss
Jag tror att det är en gammal NKLJ som har varit i andra färger först faktiskt. Och så ett klassiskt TP-lok. Sådana gick ju här på Västgötabanan på tiden det begav sig. Jag har ännu en tid på mig att titta på lite andra saker i miljön här innan rälsbussen går. Ångtåget ifrån Gräfsnäs har kommit tillbaka igen också. Som jag nämnde tidigare är det här en bevarad del på 12 km av gamla VGJ, Västergötland-Göteborgs järnvägar. Även kallad Västgötabanan. VGJs huvudlinje var Göteborg-Skara, men med tiden tog man över flera andra privatägda smalspårsbanor. Som mest hade VGJ ett smalspårsnät på uppåt 40 mil. 1948 förstatligades VGJ, som så många andra banor, och SJ tog över banan och trafiken. Sista ordinarie trafiken på Västgötabanan var godstrafiken mellan Vara och Nossebro. Den upphörde under andra halvan av 80-talet. Även mellan Skara och Lundsbrunn finns 12 kilometers sträcka museijärnväg bevarad. Thank you.
Och så då har jag till sist tagit plats i rälsbussen för en tur till Gräfsnäs. Avgång om några minuter. Och den här dagens sista resa var det i stort sett bara jag och personal som åkte. Thank you.
bärskyltat på midsommar. Mm. Då körde vi både med TC3 och 1182 ångloket. Vi gick ångloket först. Så var vi framme vid dagens ändstation, Gräfsnäs. Här står vi i 10 minuter ungefär innan vi rullar tillbaka mot Anten igen. En fin liten station. Rälsbussarna gör sig väldigt bra vid såna här stationer.
Det var ett trevligt besök faktiskt hos AGJ, Anten Gräfsnäs järnväg. Det är väldigt långt hemifrån mig i Hälsingland, men det var faktiskt värt resan. Man måste ju se något annat än det vi har hemma ibland också. Kul att ni tittade på filmen och jag hoppas ni kikar på mina övriga filmer också. Gilla och dela och kommentera. Adjö!